Alldeles nyligen så kom det första åtalet efter de våldsamma korankravallerna som skedde under påskhelgen. Det är en man från Tadzjikistan som står åtalad för våldsamt upplopp och försök till våld mot tjänsteman. När man grep den här personen så upptäckte polisen även att han, är, äh, ut, att han var efterlyst för utvisning. Idag sitter jag här med Ludvig Aspling som är Sverigedemokraternas migrationspolitiska talesperson. Välkommen till Riks. Tack så mycket. Hur kan en person som är efterlyst för utvisning kasta sten mot polisen? i Sverige? Ja, Det säger ju någonting om den nivå av respekt som liksom, de här personerna har för det svenska rättsväsendet. Att I ett läge där den här personen vet att han ska utvisas och han vet att polisen letar efter honom. men han känner sig ändå så trygg med att ingenting kommer att hända så att han går fram och kastar sten mot polisen och dessutom uppmanar andra då också att också mm. tycker att Det här är Sverige i ett nötskal år 2022. Det säger så otroligt mycket om hur systemet inte fungerar. Nej, och precis som du säger, han, han är ju, men polisen borde ju leta efter honom om han är efterlyst för utvisning men ändå så vågar han göra det här. Letar man aktivt efter det illegala i Sverige? Ja, det är en ganska intressant fråga. Polisen genomför det som kallas för inre utlänningskontroll. Och det betyder lite förenklat då att man bara helt enkelt kollar om en viss person har laglig rätt att vistas i Sverige. Och Trots då att från regeringssidan så har man ju sagt att vi ska vända på varje sten för att bekämpa det här skuggsamhället. och så vidare. Så vidare. Om man tittar på siffrorna, så ser det ju inte riktigt ut så. Utan År 2012 till exempel så genomfördes 42 000 inre utlänningskontroller. År 2021 så hade den siffran sjunkit till 9 000. Det var en preliminär siffra. När jag kollade upp det. Så att antalet minskar ganska rejält, trots då att man letar och man, man vänder på varje sten. Men just de här inre utlänningskontrollerna det är en sten som man inte riktigt vill vända på. än så länge. Varför tror du att det är en sten man inte vill vända på? Jag tror att det är en politiskt känslig fråga. Debatten i Sverige drivs väldigt, väldigt mycket av bilder. Så som det fungerar idag. Man vet att om det är så att man gör ett ingripande mot en person som inte får vara här, så finns det en stor risk att det kommer att spelas in av någon. Och Nu har man ju den situationen att man också har liksom konkurrens från ett annat väldigt profilerat invandrarparti, om man ska kalla det för det. det här partiet Nyans. Just det. Och det gör att man vill nog från Socialdemokraternas sida väldigt ogärna stöta sig med de här grupperna och väldigt ogärna så att säga, bjuda det här nya partiet på kampanjmaterial. För Det är ju i princip det man gör. Alltså, du kan ju tänka dig själv vad som skulle hända i Sverige. Om du genomförde en inre utlänningskontroll mot en, kanske en sån här kvinna då, som har huvudduk, och som ska polisen då ta tag i henne och börja dra i henne och liksom försöka få med henne in i en polisbil för att sen utvisa henne. Det här blir ett jättestarkt jätte filmmaterial som det här andra partiet sen kommer att kunna använda sig av. Så det finns nog ganska tydliga politiska skäl till att man inte riktigt vill jobba på det sättet? att man inte vill ta tag i Det här. Ja, för det känns ju ändå som att man hade kunnat hitta de här personerna. Som den här som vi har som, som exempel, han från Tadzjikistan som blev åtalad för det här med, med våldsamma upploppen. Mm. De hittade, de, polisen hittade honom på två dagar för att de kände igen honom från bilden och då kunde åka dit och, och gripa honom. Mm. Då känns det ju ändå som att de har koll på den här personen sedan innan. Ja, ja, visst. Och det, här, det, det blir ju så tydligt hur pass politiskt styrd som den här processen är. Därför att när det blev väldigt viktigt ur allmänhetens perspektiv att lösa de här brotten, då, eller i alla fall hitta de misstänkta ja då gick det väldigt snabbt att hitta den här personen. när det fanns ett tryck från allmänheten. Men i övrigt... så ja, då är man mer osäker. Men så fort som det blir en uppmärksammad historia och man riskerar att få dålig press, ja då går det att hitta de här personerna ganska snabbt. Då. Så ja. Det är ett väldigt tydligt exempel på hur Sverige fungerar. Det är, det är intressant. Men jag tänker att vi, om vi pratar lite om de här skuggsamhällena som man ofta pratar om. Den här mannen är ju ett, ett, han har ju inte svenskt medborgarskap. Han, han pratar inte svenska. Han behövde tolk på, på ryska under förhören. Han lever ju i ett sånt här skuggsamhälle, men han känns ju ändå väldigt fri. för att jag menar, han, han vågar gå ut och kasta sten rakt på polisen. Ja. Va, vad betyder det här? Ja, alltså det här? Ordet skuggsamhället, är det här ett bra begrepp att använda? Eh, jag tycker inte det egentligen. Alltså, när jag hör ordet skuggsamhället då tänker jag väldigt mycket på en eh, gammal bok eh, av en eh, känd journalist, som heter Günter Wallraff vallraffande. Det är ju en, en metod som journalister använder. Då. Mm. Kommer från honom. Eh, han skrev en bok som heter Längst där nere. Eh, det här var ganska många år sedan. När Han helt enkelt eh, låtsades. Han gick undercover som illegal migrant i Tyskland och eh, helt enkelt gjorde den typen av jobb som illegala eh, gör. Då. Eh, ganska så jobbiga alltså, arbeten som inte är särskilt attraktiva, ofta nattetid. Och, liksom, han beskrev en miljö som är väldigt, väldigt, liksom, skulle kunna beskrivas som ett skuggsamhälle. Det var personer som hade, de vågade knappt vågade gå ut liksom på dagarna för de var rädda för att polisen skulle hitta dem. och De var tvungna att vidta väldigt mycket åtgärder för att gömma sig själva. Då. Mm. Och Det är ju ett skuggsamhälle. Men det här, när man känner sig så trygg med att inget kommer att hända så man går ut och kastar sten på polisen som ska liksom, leta efter den, då kan man nog inte riktigt kalla det för ett skuggsamhälle längre, utan då är det någonting annat. Så att Det här med skuggsamhället är ju kanske någonting som vi måste tänka om hur vi beskriver. För Det, det är ju inte ett skuggsamhälle. De här människorna, de beter sig ju som att de äger Sverige. Mm. Det, är... och det finns ju också väldigt, väldigt många... När vi kollade på um, hur många det bor, eller som inte vet bor i Sverige... Som har de här, ja, de det kanske inte som du säger, är ett bra ord. att använda. Som typ I kärnaängar så är det dubbelt så många När man kollar vattenförbrukningen jämfört med hur många som är skrivna där. och Samma i Skäggetorp. Hur, hur stort problem är det här att vi har så många människor och då också som kanske är efterlysta för utvisning men som ändå ja, vågar gå ut och begå brott mot, mot poliserna som ska utvisa dem? Det, här är, det är ett jättestort problem. Och det, det här är något som bidrar till egentligen alla samhällsproblem som vi har. Därför att de här personerna måste ju bo någonstans. Man kan liksom inte bo utomhus i Sverige. Eh, och vi har ju en enorm bostadsbrist. De här personerna måste försörja sig på något sätt. För man kan inte leva av noll kronor per dag. Ofta så är det ju den enda vägen att försörja sig. Om man inte kan göra någonting annat så är det ju brottslighet. Tyvärr. Så, så är det. Liksom. Mm. Eh, så att Det här det är ett problem som, som, som liksom bidrar till alla andra samhällsproblem. Att vi har den här tillåtande attityden. Att folk eh, helt enkelt tillåts bosätta sig här eh, utan tillstånd i väldigt väldigt stora antal. Mm. Hur ska vi lösa det här? Ja, det viktigaste är ju naturligtvis att göra rejält många fler såna här inre utlänningskontroller men också gör dem på ett ganska systematiskt och oblykt sätt om man får uttrycka sig så. Jag kommer ihåg, och det tror jag du också gör, när polisen genomförde det här det REVA-projektet. Mm. Rättssäker verkställighet. Då blev de utsatta för väldigt, väldigt hård kritik och de fick heller ingen backning av egentligen polismyndigheten själva fick ingen backning av politikerna som någonstans hade också påtalat behovet av det här. Mm. Och det, gör ju att, alltså det blir ett väldigt stort problem. Det som vi måste ha det är ju alltså en politisk ledning som till 100 backar upp ambitionen om att faktiskt genomföra de här utledningskontrollerna och också genomföra det på de platser där vi vet att det finns väldigt många personer. Till exempel där vi vet att vattenförbrukningen är enormt mycket mer än de som faktiskt finns registrerade på vissa adresser. och liknande. Men hade det kunnat vara som de här, det Sverigedemokraterna lade fram ett, ett punktprogram där det bland annat var gryningsräder. Är det en typ av de här inre utlänningskontrollerna? Ja, alltså en, en gryningsräd, det man pratar om då, är ju ofta när man, att man försöker bivra brottslighet. Det behöver ju inte vara någon rädd räd, egentligen, utan det enda man behöver göra är att be en person... Nu skulle jag vilja se om du faktiskt får vara i Sverige eller inte. Jag menar, det är inte så dramatiskt. Det är ju inte egentligen mer dramatiskt än att man blir Eh, liksom lägga när man ska gå på krogen när man är ung eller att man ska, måste visa en biljett på, på pendeltåget. Det är ju egentligen samma sak. Att, nu skulle vi gärna vilja se. Får du vara här eller inte? Om det är så att du inte får vara här, eh, då måste du faktiskt åka hem. Det låter inte jättedramatiskt. Nej, nej, jag har blivit föremål för inre utlänningskontroller hur många gånger som helst. Mm. Jag, jag har bott i, i Thailand, i Kina. Eh, I Thailand speciellt finns det många människor som lever utan tillstånd. Eh, mm. Folk från Storbritannien, <laughs> av någon anledning. Eh, och där blir man ofta läggad alltså av polisen bara på grund av hur man ser ut. Om man är, eh, ja, ser ut som en europeer Så Jag har gjort det här, blivit utsatt för inre utlänningskontroller massa gånger. Eh, det är helt odramatiskt. Om det är så att man faktiskt får vara där, då är det, betyder ingenting. Alltså det ingenting. Det gjorde inte mer det minsta illa. De andra partierna, vill de också ha fler såna här? Eller hur, hur ser det liksom ut inom, i politiken? Ja, jag ska inte... Gör mitt talesperson för någon annan. Nej. Men jag vet att Moderaterna har tryckt på mycket för det här. Att öka antalet inre utledningskontroller. Mm. Men det handlar som sagt inte bara om antalet. Utan det också handlar också om, är de här inre utledningskontrollerna är det en pinjakt vi pratar om? Är det så att man eh, gör någon annan typ av ingripande, någon fordonskontroll eller att man gör eller någonting, Och sen så passar man på då och kolla. Ah, får du vara här? Och Sen så gör man en inre utredningskontroll och så bockar man av det. Mm. Eh, det och sen att man inte tar några konsekvenser efteråt? Ja, dels det. Men alltså, vad betyder de här utredningskontrollerna som det faktiskt registreras? En intressant fråga är ju hur går det här till i praktiken? Vilka är det som blir utsatta för det här? Är det så att, Polismyndigheten har någon slags målsättning om att hålla siffrorna uppe och sen så smyger man in den här inre utlänningskontrollen när man gör någon annan typ av ingripande, fast man egentligen vet att... Ja, det var, eller i alla fall att det inte var det som var huvudskälet till att man stoppade en viss person. Då. Mm. Eller är det så att man faktiskt riktar in sig på personer som man misstänker inte vara i Sverige och gör alltså ordentligt riktade kontroller där man misstänker att man kommer hitta nån? En fråga som jag inte har ett bra svar på, för jag vet inte exakt hur det funkar. Men med tanke på hur Sverige fungerar så finns det ju en uppenbar risk att det här är liksom en slags pinjakt. och att man bockar av det här när man gör andra saker. Ja. Det är spännande, kanske något som vi på Riks får gräva lite vidare i. Ja, det kan absolut hur, hur det här går till. Men jag tänker att vi avrundar med Den första mannen som blir åtalad för våldsamma upploppen Ja, var efterlyst för utvisning, men ändå vågar man sig ut och kasta sten. Hårdare tag behövs enligt Sverigedemokraterna. Ja, jo, minst sagt, min sagt. Min ja, sagt. Stort definitivt. tack för att du var med på Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat.